40 brandmän från sju stationer har under flera timmar kämpat mot en omfattande gräsbrand i Dejeområdet i Värmland. Det första larmet om gräsbrand kom in till räddningstjänsten vid 13.45. Sen dess har man mottagit flera olika larm från området och bekämpat ett flertal separata bränder mellan Molkom och Deje. Enligt räddningstjänsten har man identifierat ett förbipasserande tåg som orsaken till branden. En helikopter finns uppe i luften för att identifiera fler eventuella bränder. Nils Veslin som är räddningschef i beredskap i Karlstadsregionen säger att det har börjat brinna i gräset och sedan spridit sig till skogen och att de fortfarande inte har läget under kontroll.